Ja, vad är nu detta, tänker ni? Ni som tänker. Ja, detta är alltså grunden till vad jag kallar för fisksoppa. Det kan faktiskt vara så att man i vissa fall också tarvar en trevlig saffran. Och den ska vi också få med oss idag. Välkomna att följa med mig på färden mot en god och närande fisksoppa helt enkelt. Väldigt roligt att du tittar, tycker jag. Lite purjo, tomat, vitlök, fänkål, denna vad ska vi kalla det för? Grönsak från himlen tydligen. En morot, lite vanlig gul lök, saffran. Så fin skånsk chili. Odlad i Landskrona och producerad där faktiskt. Väldigt gott. Och jag får då givetvis ingenting för att jag gör reklam för det här. Jag är helt fri från sådant. Än så länge ska jag säga det också. Ja, följ med. Det här blir ju jätteroligt. För alla, tänker jag. Hej! Sådär någonting. Vi går sedan över till lite lök. Och här har vi ju sett nu, och i minst två decennier, människor som hackar lök i TV. Så det tänker jag att det struntar vi helt enkelt. Tomat. Jag har alltid sagt att man inte ska låta soppor och grytor trängas i för små käril. Därför tar vi fram en modell större där borta, i, som ni kanske inte ser vid spisen. Så. Den ska alltså användas till detta. För att soppan ska få plats att utveckla sig, skulle man kunna säga. Att inte använda det här på en fänkål är som att inte äta fyllningen på ett danskt vinbröd, brukar jag säga. Eller har jag alltid sagt. Vitlöken, den essentiella inslaget i egentligen all mat utom pannkakor och stuvade makaroner. Mer såklart, men den har ni också sett ungefär ja, mellan 700-800 gånger säkert i ert liv hur man trakterar. Så det hoppar vi. Nu gör då denna fantastiska blandning sig bekant med varandra och järnet för att sedan få duschas med något yttermera. Det är roligt bara. Raskt i med lite vitt vin här. Alldeles utmärkta små förpackningar som finns. Ni vet var. Alldeles utmärkt så. Och sen är det ju såklart en smaksak. Jag tycker att soppan får en större bandbredd, eller man ska säga. Där var alltså lite chili som gick i också. En fantastisk pepparsås från skånsk chili i Landskrona som är helt fantastisk. Jag tycker alltså att maten, i det här fallet fisksoppan, får en större bandbredd. Alltså, jag ser det som när man mixar musik. Man måste ha topp som är vinet och chilisåsen. Och så måste man ha mid som är
mycket av grönsakerna, alltså sötman, och det är lite inte helt syrliga. Och så tycker jag att man ska ha en bra botten, och då tycker jag hummerfond gör sig klart mycket bättre än fiskfond, i alla fall i den här typen av soppa som jag gör idag. Jajamensan. Lite saffran efter behag. Jag tycker om mycket saffransmak där. Så ett paket i alla fall. Man kan gärna ta två också om man tycker att man vill det. Men sen är det inte så mycket mer. Sen ska vi gå på med vatten här. Och sen så ska det få koka i, låt säga, 38-39 minuter. Då brukar jag tycka att det har fått upp en smak som anstår en vardagskvällssoppa. Och till det här så har jag en, vad ska jag tro, ett literhållet kan jag säga. Ser ni vilken fantastisk färg, va? Nästan orange med morötterna och saffranen och tomaterna. Ja, man blir glad. Man blir så glad. Som ni märker så har jag inte saltat eller pepprat. Eller pepprat har jag ju gjort ju med den här chili såsen, men saltat har jag faktiskt inte gjort den, även om jag är en av norra Europas största saltivrare. För att det finns rätt mycket sälta i den här buljongen. Så vi får kolla det sen när det har kokat upp ordentligt. Hur får det stå där och puttra i 40 minuter ungefär. Sådär. Många har hört av sig till mig och sagt att åh, det är så svårt att ta bort skinn från fisk, men det är det inte. Man kan till och med göra det jätteenkelt för sig. Göra ett litet hål där. Man håller, så tar man, skär ner. Och sen så vänder man på den. Så. Och torsken, där ska man ju ha, eller man ska. Men om ni till exempel ska grilla den eller steka den, då föreslår att man har kvar skinnet, för att det är väldigt mycket gott. Gottis, som jag också brukar säga. Och sen så gör man så. Och så gör man så. Så där. Lätt som en plätt. Sen skär man den i små trevliga munvänliga rutor, eller fyrkanter om man ska säga snarare. Så där med det. Åh, vad fint det puttrar i grytan. Härligt. Så. Så, så, så. Och även så. Sen brukar jag strö lite salt på fisken så här i förtid. För att det blir en snabb lättrimning av det hela. Och det har vi väl ändå lärt oss över tid. Att rimma fisken alltid gör ett bättre resultat, eller hur? Om ni vill veta ungefär hur det ska se ut i grytan när man kokar ihop en sån här historia, det ska absolut inte stå och koka, utan det ska småputtra lite, sjuda sådär som det så fint heter. Så. Då har det alltså gått nästan i runda slängar 40 minuter. Så då så gör vi så här att vi gör så. Nej, vad roligt sånt det är, va? Oh, vilken härlig. Sen så gör vi så här. Och nu säger ju vän av ordning, nej vad tråkigt att han använder händerna på maten som andra människor ska äta. Då säger jag så här att ingen mat, icke vidrörd av mänsklig nytvättad hand, kommer någonsin bli så god som den som inte vidrörs av mänsklig tvättad hand. Och då är det så här också nu. Och här kanske kommer hela klon med fiskhoppa, eller fisk överhuvudtaget. Fisk ska ju inte bli varmare i kärnan än 48-50 grader någonting. Så man lägger frankt på locket
Så där och sen bort från plattan, 3 minuter, tack för kaffe. Ja, då har alltså ytterligare 3 minuter passerat av våra ändliga liv. Och här ska det alltså vankas fisksoppa. Man gläds ju åt att se torsken och laxen och allt sådant fortfarande vara i, som man brukar säga, beståndsdelar mer än en gröt som man ofta får i fisksoppesammanhang. Till detta serverar man ett härligt surdegsbröd från lämplig provider och en ost, i det här fallet brieostens Rolls Royce. Vi kallar det för Brie de Moas. Sådär. Fisksoppa alla mig. Halorama. Vi hörs vid tillfälle.